Fotboll 22 mars 2018 klockan 16:14 Malmö FF åker upp till Stockholm för att ta sig an Djurgården i cupfinal. Då finns landslagsförsvararen Pontus Jansson på plats på bortasektionen. Matchen ligger perfekt som en del av uppladdningen inför VM, säger Jansson. Pontus Jansson hymlar inte om sina starka känslor för Malmö FF. Försvararen spelade i klubben fram till 2014 då han lämnade för italienska Torino. Kärleken till MFF har bestått och emellanåt syns Jansson bland övriga himmelsblå fans i samband med stora matcher. Den 10 maj väntar cupfinal mot Djurgården på Tele2 Arena och då kommer han vara på plats. Det var nästan så att jag hoppades att det skulle bli en bortamatch. Jag bokade 10 resor igår till mig och mina grabbar, säger Pontus Jansson. Djurgårdarna känner att det är en stor fördel med hemmaplan, möjligt att de tänker så. Men det kommer komma många malmöiter hit, det kommer bli en jävligt cool upplevelse. Jag hoppas att vi blir många. 2004 var jag i Göteborg när det var 8 000–9 000 MFF-are, ett av mina största bortaminnen. Så jag hoppas att det kan bli något liknande. Känner fortfarande att jag är mitt senast Malmö FF vann Svenska Cupen var 1989 efter seger mot just Djurgården. Det innebär att Jansson saknar den titeln i friskåpet, vilket det på sätt och vis kan bli ändring på nu. Det är helt sjukt, men det är väl dags nu. De har haft otur de senaste åren så det hade varit kul att få vara med och ta. Jag känner fortfarande att jag är mitt skratt. Men att man i alla fall får vara med på läktaren och ta ett cupguld, säger Pontus Jansson. Nu gäller det bara att ingenting kommer i vägen för resan, eller att något oväntat dyker upp med klubblaget Leeds. Ja, alltså. Går vi till playoff så får man ju boka om, men gör vi inte det så har vi sista matchen den 6. Så matchen ligger perfekt som en del av uppladdningen inför VM, säger Jansson som fortfarande har nära kontakt med MFF. Jag snackar med Mackan, Markus Rosenberg, regelbundet, men jag pratar även mycket med Daniel Andersson och Johnny Fedel, Greger. Jag ska hem och träna med dem i sommar innan VM, så jag har en tajt relation till klubben. Ladda ner Sportbladets egna app också 00 2022 mars 2018 klockan 16:14.